Hi, my name's Petra. Names betyder name is. I'm 51 years old. I'm Swedish. Mitt namn är Petra. Jag är 51 år gammal. Jag är svensk. I live with my husband in a house. I am from a small place called Borensberg. Jag bor med min man i ett hus. Jag är från en liten plats som kallas Borensberg. It's not far from Motala. I live in Sweden and Stockholm is the capital in Sweden. And it's a very busy city. Det är inte långt från Motala. Jag bor i Sverige och Stockholm är huvudstad i Sverige. Och det är en väldigt intensiv och lite stökig stad. I like the country better than big cities. Jag gillar landet bättre än stora städer. I often walk and hike in the forest around our village Borensberg. Jag vandrar ofta, eller promenerar och vandrar i skogen runt omkring vår by Borensberg. I like to pick flowers and sometimes mushrooms. Jag gillar att plocka blommor och ibland svamp. We live in a villa. We have no pets any longer, but we have had dogs before, but they are dead now. Vi bor i en villa. Vi har inga husdjur längre, men vi hade hundar innan, men de är döda nu. I'm interested in lots of different things. For example, reading and jogging. Jag är intresserad av många olika saker. Till exempel läsning och jogging. When we had dogs, I was interested in agility. I competed with my border terrier, Yannis. We trained almost every day and she was very good. We won some competitions. När vi hade hundar så var jag intresserad i agility. Agility är hundhoppning. Jag tävlade med min border terrier Yannis. Border terrier är en hundras. Vi tränade nästan varje dag och hon var väldigt bra. Vi vann några tävlingar. I watch TV a lot, especially documentaries about people. I don't often go to the cinema, but sometimes I go to Filmstaden in Linköping. Last month I saw Rocket Man. It was great. Jag tittar på TV mycket, speciellt på dokumentärer om människor. Jag går inte ofta på bio, men ibland så åker jag till Filmstaden i Linköping. Förra månaden så såg jag Rocket Man, en film. Den var bra, toppen bra. I also listen to music and sing a lot. I think one of my favorite artists is Elton John. He is awesome. Jag lyssnar också.